Nästa lördag berättar doktor M i Tema Auschwitz. Han var läkare i lägret och vägrade delta i den så kallade selektionen. I krigsförbrytarrättegången i Krakow 1947 frikändes han som den enda av 40 åtalade. Vad anser du om magasinet? Roligt, klämmigt, överraskande. Imorgon söndag ser TV2-programmet ut så här. Vi börjar sändningarna 16.35 med en repris av det sista programmet i serien Idrott kan väl inte skada. 17.30 kommer så barnprogrammen Sagostund med Astrid Lindgren och klockan 18 det första avsnittet i Britt Edvalls serie Straffet. 18.30 ett program från Utbildningsradion Klyftan och det handlar om Jaja, en assyrisk invandrare. Om växtfärgning och allt vad där tillhör får vi lära oss i programmet I naturen med Nils Dahlbäck klockan 19. 19.30 rapport med väder. Klockan 20 Sommarstad, en amatörfilmares vandring genom Sommarstockholm 1939. Och klockan 20.20 inför valvakan, det blir en introduktion på finska inför kvällens valvaka. Och 20.30 börjar så valvakan som samsänds med TV1 och som kommer att teckentolkas för hörselskadade här i tvåan. Dessutom kommer TV2 också att med jämna mellanrum under kvällen och natten sända valsammanfattningar på finska. Och den första sammanfattningen kommer klockan 21 och därefter blir det ytterligare 4 finska sammanfattningar under kvällen. Gästerna hos Kebilaritej har alla det gemensamt att de på olika sätt fascinerats av och uttryckt sig med rymden som inspirationskälla. Det är konstnärinnan Eddie Figge, författaren Peter Nilsson och operasångerskan Camilla Stern.